Hallå allå och varmt välkomna till en ny spännande video. Idag så ska vi ta och organisera allt mitt smink. All smink som jag har i min sminklåda eller byrå så att säga. Jag har ju fått lite nytt smink nu från min skönhetskalender. Och jag behöver liksom hitta ett nytt organiseringssätt på typ för att få in alla de här nya sakerna som jag fått från skönhetskalendern. Så vi går in till sovrummet för där har jag mitt smink. Så förbered er för att få se värsta kaoset nu. Jag behöver inte bara organisera, jag behöver också städa i ordning. Så här ser det ut. Så här nere på golvet har jag slängt alla mina kläder. Och sen har jag även slängt kläder på stolen. Det är morgonrock som ligger här på golvet. Här har vi ju då min sminkhörna. Och det är fullt med saker här uppe som det normalt inte ska vara. Och this is the reality, hörni. Här har vi mitt hår från min hårborste. Jag tyckte också att det var en god idé att lägga ett tuggummi här på lampan när jag har tuggat klart. Ja, men så ser det ut. Verkligheten. Och jag är helt säker på att i alla fall varannan person som tittar på det här också har något sånt här som ni bara lägger lite här och där. Kanske inte tuggummi på en lampa. Eller? Jag vet inte. Säkert. Här har vi min sminkstation. Där jag har allt mitt smink helt enkelt. Och vad ska jag säga? Det är liksom... Det är väldigt oorganiserat just nu. Jag har linser som jag har slängt in. Jag har en liten hårborste här. Och jag vet typ inte riktigt vad jag har i de här lådorna. Så jag tänker att vi börjar med att ta ut allting härifrån. Och sen så får vi väl försöka organisera upp det på något sätt. Jag tänker att jag lägger allting på sängen liksom. Så får vi se om vi finner en bra lösning helt enkelt. Oj, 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 oj. Så, hur ser det ut nu? Är det tomt här inne? Nej, där är hårborsten. Så, och sen har vi kanske där nere har vi en kräm också. Så, okej. Nu är det väl så gott som tomt i alla fall. Bra, bra, bra. Kanske vi ska ta och dammsuga den här mattan. Det ser ganska ren ut. Kanske inte behöver dammsuga den. Vi gör så här. Så, snabbstädat liksom. Det är ju fördelen med att man faktiskt använder såna här lådor är ju att underlägget blir väldigt lätt att hålla fräscht liksom. Okej, då tar vi och börjar organisera upp allt här. Eller förresten, jag ska ta och hämta mitt nya smink. Alltså sminket som jag har fått från min skönhetskalender hittills. Det har jag här i hallen. Här har vi våra kalendrar och jag har ju fått lite nytt smink och lite så här nya produkter som jag gärna vill börja testa. Så för att jag ska börja testa det så behöver jag ju liksom ha det framme där jag använder mitt smink dagligen liksom. Så det är bäst att vi tar fram det här så att vi kan organisera upp allting med det befintliga så att säga. Så, där. Så jag tror det blir lättast om jag rengör alla de här organiseringslådorna först. Så jag har en mikrofiberduk och sen så har jag lite spray som vi kan rengöra med. För det blir ju en del fläckar och sånt från smink tänker jag. Så tar och tömmer de här bara liksom. Och tvättar av dem lite grann. Fråga till er. Om ni är personer som gillar smink. Jag tycker om smink. Jag tycker det är jättekul. Jag undrar hur många sådana här ögonskuggspaletter har ni hemma? Jag personligen, jag har 3 stycken paletter. Alltså en sån här hel box eller vad man ska säga. Med massa olika. Jag har 3 stycken sådana här. Är det mycket eller är det lite? Hur många har ni hemma? Jag vill gärna veta. Jag tycker personligen så känns det som att 3 är perfekt.
jag vill inte ha mer liksom. Och jag tycker ändå att det är väldigt kul med smink. Men jag orkar liksom inte ha för mycket saker. Så hur många har ni liksom? Och hur ofta brukar ni rensa era smink? Det undrar jag. Kommentera gärna så att jag får veta. Så tar vi sprayen. Och sprayar de sista tre lådorna. Så, this is everything I own. Om ni undrar vad det här är för något, för ni ser jag har massa sådana här, då är det linser, för jag har jättedålig syn. Så det är bara vanliga, liksom, tråkiga linser som jag använder månadsvis. Och utan de här så kan jag inte se, så de är väldigt viktiga. Men jag vet inte hur jag ska organisera upp dem lite. Jag tänker i alla fall att vi börjar med läppstift kanske, eller alla produkter som är till läpparna, för att de är någorlunda i ordning här i en hög. Så vi kanske tar alla de här. Ser om vi ska rensa bort någon. Jag har inte så många så jag tror inte det. Ja, den här kan vi rensa bort. Jag använder aldrig den här. Så den tror jag faktiskt att vi kan göra oss av med. Och den här är så genomarbetad. Det kanske är dags att säga farväl till den här. Jag tycker om den här väldigt mycket. Men den är nästan slut ändå. Så den kan vi nog ta och rensa bort också tror jag. Så. Hej babies. Kommer du att hälsa på? Mortis, kan du ta sen? Tack älskling. Gud, du är gullig. Ja, du är gullig älskling. Back to work though. Jag tror att jag lägger alla läppprodukter i egna fack så här. Alltså här har jag liksom återfuktande. Här har jag mina läppstift. Gud vad störande att de liksom inte får plats så här eller så här. Jag måste liksom ha en i vardera så här. Men ja, det funkar väl. Här har jag en till läppprodukt. Men den har jag haft forever. Så den ska jag faktiskt göra mig av med tyvärr. Känner mig ganska nöjd med de här två. Så alla läppprodukter här. Jag har liksom lite så... bronzer och sånt där. Jag ska ha en till sån här bronzer. Vart har jag lagt den? Jo, här har jag den. Här har jag mina bronzers liksom. Nu ska vi se. Okej, så då. Vi tar och ställer in den här. Så att jag är nöjd med den. Vi tar den här också. Kanske ändra ordningen lite här senare. Men jag ställer in dem som jag känner rätt så nöjd med liksom. Okej, nästa. Jag vill typ ha alla så här krämer och sånt i någon som jag använder dagligen. Så tänker jag att vi samlar ihop alla krämer bara. Får vi försöka organisera upp det sen. Det här är ju de nya produkterna. De tror jag inte att jag vill ha där. Det här ska ju vara i duschen så de kan jag ju lägga undan. Här har vi en ny eyeliner som jag vill prova. Den kan vi ju ha framme. Jag har skapat en liten... hårlåda här så jag har alla mina tofsar här i. Och sen så tänker jag att vi ska ha hårborsten där. Gud, det är nice när det får plats liksom exakt så som man vill att det ska vara. Och sen in med dig där. Sen har jag ju lite mer hårprodukter. Men jag har faktiskt en specifik låda för alla mina hårgrejer. Så här har jag liksom min plattång, min hårtork och... andra sådana här hårprodukter som är lite större. Så det är nice att ha en specifik hårlåda så. Så det börjar likna någonting. Jag har en låda kvar som jag ska ta och organisera upp med lite produkter. Jag tror att jag kommer förvara mina dagliga krämer i den här tror jag. Att det får bli. Men så här ser det ut so far. Så här inne har jag läppar och bronzers. Jag har alla ögonskuggspaletter här. Mina tre stycken. Jag har allting till ansiktet här. Lite ja, med hudkrämer och sånt där. Här har vi hårlådan. Som är fylld med tofsar och sånt. Och sen så har jag lite olika småsaker här. Jag har bland annat satt alla mina linser här. Som jag har i hörnet där. Så de har jag där och sen nu så ska vi ta in den här lådan då som hamnar här inne i hörnet. Och där tänker jag att jag förvarar... Kläser du Mortus? Kläser du? Ha? Oh my goodness! Tänker att jag förvarar mina två dagkrämer här. Så jag har den. Jag har den här också. Den var lite smutsig. Så. Eller så kanske.
Och sen så har jag även den här masken. Som jag tänker att vi kan ha där. Alla de här sakerna ska jag inte ha in i sminklådan där. Utan jag ska ha dem antingen i badrummet. Eller där vi har alla våra kläder och sånt. Här har jag lite nagellack. Där brukar jag till exempel förvara här under. Här har jag allt mitt nagellack. Jag vågar inte öppna för jag har massa saker på här. Men ja, här förvarar jag liksom alla mina så nagellacks. Ja, men alltid naglarna helt enkelt. Så de ska in i den lådan där. Rent och fint och organiserat. Nu ska jag bara ställa undan lite kläder här på golvet. Sen så är det klart. Så jag har lite kläder här. Slänger det här i tvätten. Sen har vi en. Det var strumpa. En morgonrock, den ska vi hänga upp. Du kan hänga morgonrock. Så, luftfukt där. Bra! Allting är klart. It's looking good. 10 gånger bättre än vad det var innan. Och allting är organiserat här nere. Jag vet exakt vad som finns i varje sån här kategori. I varje låda. Så nice. Bra, bra, bra. Jag har alla mina serum här. Och här bak så har jag lite extra smink och sånt som jag använder varje dag. Nice, nice, nice. Jag hoppas att ni gillade att hänga med mig i dagens video, hörni. Och glöm inte att organisera upp ert smink emellanåt er hemma. Speciellt nu när vi kanske får lite fina gåvor och sånt. På lite nya produkter också. Kanske man får i julklapp och sånt. Så kan det vara bra att ha allting. Liksom i färdig ställt här. Färdig och organiserat så att säga. Ja, jag har inte så mycket mer att säga. Jag hoppas ni har en fin dag som alltid. Så ses vi väl i nästa video då. Hej då allesammans.